För att fixa generatorn så måste jag Det är hålla en in generator. F. Så det måste ha med dig. Okej, jag vaktar. Oh. Alright, den är klar. F. Jävlar! Åh, fy fan! Vad är det? Okej, Tamba, om du kollar ditåt så kollar jag. Holy fuck, vad nära han kom!